Ja, har vi den som normalt är världens starkaste man på besök i Sverige, så måste vi visa honom i TV någon gång. Det är Anatoli Pisarenko, som innehar alla tre världsrekorden i supertungvikt, alltså klassen över 110 kilo. Nu ska han försöka på 240 i sitt andra stötförsök. Han gjorde ganska lätt 225, men är lite handskadad och kommer nog knappast i närheten av sitt eget gällande världsrekord på 258,5. Att han vill göra 240 nu är bara för att han vill matcha bulgaren Krastev, som han fick stryk av med 10 kilo i ryggmomentet och som alldeles nyss stötte 230 kilo. Han vill alltså göra en jämn match med Krastev. Och det där var ju inga problem. Men nu är det jobbigt. Det går ju så småningom. Men att han inte är riktigt i slag kunde man kanske ana av de där bilderna. Godkänt med 3-0. Och då har vi alltså fått se den väldige Anatoli Pisarenko stöta 240 kilo. Jag undrar om inte det är den högsta vikt som någonsin har stötts i det här landet. Jag ska inte svära på det, men det ligger i alla fall väldigt, väldigt nära. Han har lite problem med att få benen till rätta där, men så småningom kommer han lite snett och vint, men det får man göra i stötmomentet. Och där döms han ner